vänner, jag tänkte lite så här. Efter det att jag flyttade så är det vissa människor som jag inte kan träffa lika ofta längre. Det är ju tråkigt bara det. Men det som är lite extra tråkigt är ju att det är en massa människor som inte kan få ta del av mina fantastiska tips på filmer och böcker och serier och ja, vad som helst. Och så kan vi ju bara inte ha det. Så därför kände jag nu att i den här videon så tar jag upp lite av de tipsen av de filmer, böcker och tv-serier som jag ändå kände var lite extra bra från förra året. Så om du känner att du ger så himla mycket tips och även om alla är sjukt bra självklart, varför skulle de vara någonting annat? Så hinner jag inte med. Jag kommer knappt ihåg vad det är för någonting som du tipsar om. Och jag kan förstå det ligger lite på dig. Varför skriver du inte ner saker? Men sure, jag kan förstå. Jag förstår problemet. Så därför tänkte jag att då tar jag fram de bästa från förra året. Så har du lite enklare att hitta någonting som du faktiskt tycker är bra. Vi börjar med lite filmer. Jag ser knappt på film överhuvudtaget längre. Men jag såg faktiskt 3 stycken ändå förra året som jag tyckte var riktigt bra, som jag känner att fler borde titta på. Och den första är Upgrade. Upgrade är en vacker action i stil med Kill Bill eller The Matrix. Det är lite sci-fi, lite lo-fi, mycket vackert. Så var inte rädd bara för att det är action, utan titta på den ändå. The Favourite, ett perioddrama med sluga kvinnor. Tänk dig en Jane Austen-novell i stil med Lady Susan. Mycket humor och bara smarta kommentarer som egentligen bara flyger över ens huvud. Det är fint. Man känner sig lite korkad. Tredje tipset är Searching, som för mig var den bästa filmen för hela 2019. Den lärde mig hur man använder sociala medier för att rädda sitt barn. Kunskaper som är otroligt bra att ha. Den är också väldigt unikt filmad. När det kommer till tv-serier så har jag sett på lite fler, bara några till. Den första tv-serien som jag vill tipsa om heter What We Do in the Shadows. Och jag vet vad du tänker där, att men shit, är inte det den som är baserad på filmen? Men då vill jag inte se den för att filmen var så himla bra, och tänk om serien inte är lika bra och det kommer ju bara förstöra för mig, och det vill jag ju inte alls. Shh! Ta det lugnt. För det första så är det Taika Waititi och Jermaine Clement som är ansvariga igen. Och för det andra så det är ingen reboot. Den är ny och den är bara jättebra, och sluta dumma dig och titta på den nu. Sedan har vi Good Girls. Tänk dig att du har Breaking Bad fast för kvinnor och av kvinnor. Och då kanske du känner lite så här att men jag gillade Breaking Bad så det räcker med den. Sure, men gå och kolla på vad jag sa om förra serien så kan du återkomma sen. Eller så kanske du tycker att men jag gillade inte Breaking Bad så att då är inte den här för mig. Men då kan jag lugna ner dig och säga att jag gillade inte Breaking Bad heller. Du kan vara lugn där också. Bara titta på den. Annars så kan du bara se på serien för skådespelaren Rättas skull. En kvinna som är mästare på klockrena ansiktsuttryck. En annan serie som alldeles för få har snappat upp är Doom Patrol. Det är som en mörk superhjälteserie. Och i den så finns Diane Guerrero, Brendan Fraser och Alan Tudyk. De 3 namnen borde vara tillräckligt för att du ska titta på den. Och sen så har vi Why Women Kill, vilket är en
drama i 10 delar som är skapat av Mark Cherry, mannen som gjorde Desperate Housewives. Och den här serien kan du också se för en specifik skådespelares skull, Lucy Liu. Den sista serien som jag vill rekommendera är Kingdom, och det är en koreansk historisk zombieskräck. Jag vet hur det låter, men den är så värd att titta på. Den är mörk och rolig och den sätter zombies i en ny miljö och med en twist, vilket gjorde det väldigt intressant. Sist men inte minst så vill jag ju självklart tipsa om lite böcker från det gångna året också. 2019 var ett år som hade väldigt mycket bra avslut på fina bokserier. Inom science fiction var det The Toll av Neil Schusterman, vilket tillhörde serien Ark of a Sight. Tänk dig att människan har allt det man behöver för att kunna leva bra och du kommer aldrig någonsin bli sjuk eller dö. Kommer man fortfarande vilja ha mer ändå? Du kan troligen gissa dig till svaret också. Den här boken behandlar politik, samhälle, religion och människans värde på ett sånt intressant sätt och ett väldigt relevant sätt för dagens samhälle. Och de frågor den ställer och liksom skulle jag nästan vilja sätta i klass med Tjänarinnans berättelse och 1984. Så det är så högt jag klassar den här boken, eller den här serien. Bland fantasy så har vi The Burning White av Brent Weeks, vilket är från serien Lightbringer. Ett episkt fantasy-äventyr. Och den är bara rolig samtidigt som den är galet mörk och dyster och så otroligt oförutsägbar, vilket är fantastiskt verkligen. Det går verkligen inte att gissa i vilken riktning någonting kommer att gå. Det är en stor värld med knöka fullt med karaktärer och massa häftig magi som får en att vilja kolla sina ögon och se om man kan se och använda sig av olika färger. Det låter galet, jag vet, men om du läser boken så kanske du fattar vad jag menar. Det är en serie på 5 böcker och de är alla tegelstenar, men det är så värt det. Jag läste en hel del serieböcker förra året. En av de bästa där var Miss Marvel, som är en superhjälteserie som är så färgglad och bara fin och mysig, samtidigt som den kan ställa en del lite svårare frågor, men till större delen så är den bara trevlig. Bara snabbt lite andra serier: Pumpkinheads, Fans, The Prince and the Dressmaker och Lumberjanes. Wilder Girls av Rory Power är en skräck i ett väldigt vackert fodral. Den här boken är väldigt lik filmen Annihilation med Natalie Portman. Inte för att de egentligen har någonting med varandra att göra, men känslan är väldigt liknande med den här mystiken och att man inte riktigt förstår vad som händer, men man fattar att det är något mörker som bara drar sig närmare och närmare hela tiden. Det börjar dystert och blir bara värre. Den sista boken som jag skulle vilja tipsa om heter The Life-Changing Magic of Tidying Up av Marie Kondo, och du kanske känner igen henne från Netflix. I den här boken så lär hon ut hur man rensar ur sitt hem och sen får ordning på allting och behåller den här ordningen. Och även om hon lever väldigt minimalistiskt så fick jag aldrig känslan från boken att hon kräver att andra ska leva på det sättet också. Utan hennes fokus ligger på att du ska bara spara det som har något värde för dig. Vare sig det är av nostalgi eller att det har olika användningsområden och att du faktiskt använder det.
och resten ska du göra dig av med, för det behöver inte finnas i ditt hem. Och sen strukturera upp allting som du har kvar så att det är lätt att hitta och så att allting har sin plats. Någonting jag verkligen gillade med den här boken var att det var så himla mycket matnyttigt i den. Många såna här självhjälpsböcker kan bli väldigt flummiga och ha alldeles så mycket anekdoter bara, men sen inte några riktiga tips för hur man faktiskt ska göra de här sakerna. Men det fanns det verkligen i den här boken, och jag läste den för 1 år sedan och nu 1 år senare så har jag fortfarande användning av de grejerna som jag lärde mig då. Det tycker jag är ett rätt bra betyg. Det var de tipsen som jag ville ge. Hej då!